Hej och välkommen till Konsolnyheter. Och denna månad ska vi prata lite om Valorant är ute nu och vi har recenserat spelet. PlayStation 5 har nu visats och vi ska gå in lite mer på vad jag tycker om det och så. Alla EA Games kommer till Steam, lite mer info om det. Nästa Star Wars-spel har bekräftats av EA Games och vi ska kolla lite mer på det. Och Mixer stänger ner för gott, det ska vi gå in på djupet också. Och mer om Cyberpunk 2077 och Future of Xbox visas den 20 juli, lite mer om det. Så det är det vi har. Ja, då har ju Valorant varit ute ett tag. Det släpptes ju i juni månad. Och vi har ju spelat igenom det ganska mycket. Och vi har även gjort en recension av spelet. Vilket du kan läsa på konsolnyheter.se. Där vi gav den 8,5 i poäng. Men det tänkte vad jag tycker. Så det är ju inte vad alla tycker. Men ni kan läsa vår recension av spelet på konsolnyheter.se. Jag tyckte spelet var härligt. Det var en blandning mellan tänk dig Counter-Strike och gifter sig med Overwatch. Så får de ett barn. Och de får detta barnen till en trossig tonåring som heter Valorant. Typ så. det är det jag får fram ifrån spelet. Så att det är ett intressant spel. Det är snabba matcher. Och nu har de ju även släppt rankat spel. Så lite mer spellägen finns där. Så jag rekommenderar verkligen att du testar det, även om du inte vågar. För det är grymma antifusk-grejen de har som installerar på din dator. Jag tycker fortfarande att det är värt det om de får väl kalla fuskare. Vilket verkar funka faktiskt, för det är inte så många fuskare i spelet. Så det var det, så över till nästa. Ja, då har de ju visat PlayStation 5 och det var en oväntad design om jag säger så. Jag var beredd på att det skulle vara en svart bricka som vanligt. Men det var det inte. Det var lite vit färg och en konsol formad som ett V. Som en romersk V. Eller romersk femma. Den var ganska hög vad folk har fått fram. Vi har inte fått reda på höjden eller bredden i verkligheten. Men folk har ju tagit såna här picture to picture och jämförelse. Och de har ju då sett att PlayStation 5 är högre än PlayStation 4 Pro. Och högre än Xbox serien One X. Så att den är ganska hög, men vi får se om det är så i verkligheten. Det jag tyckte var synd att de visade inte baksidan av PlayStation 5. Jag skulle vilja se hur det ser ut där bak. Men ja, det kommer väl. Antagligen så har de mer saker som kommer. Men PlayStation 5 har visats och konsolen ser riktigt cool ut. Men jag bara undrar hur man ska få plats med den i media centret. Men ja, det tar vi då. Men det var det. Över till nästa. Ja, då har vi fått bekräftat att alla Origin-spel, alla IA-spel kommer till Steam. Och de kommer köra med en lättare variant av Origin, alltså de kommer inte ha den fulla Origin-klienten. Alltså, så äger du inte Origin så, och du köper spel via Steam som är IA-spel, så kommer du installera en Origin-klient som inte är fullbordad, utan den är minimalist.
kan man säga. Detta har vi fått bekräftat från IA Games. Och ja, det är skönt att en stor speltillverkare kommer tillbaka till Steam efter att vara borta från Steam så länge. Så att det är bra att de kommer tillbaka till Steam. Jag vill ha allt på ett ställe. Så det är skönt. Det är så jävla jobbigt med så många launcher på PC. Så det är bra när det blir mindre och mindre. Så framöver så kommer alla IA-spel komma till Steam. Även IA Access kommer till Steam. Så att kolla in deras Steam-sida. Den är riktigt bra. Och du kan säkert hitta billiga IA-spel nu. Så det var det. Över till nästa. Ja, då har ju IA bekräftat det nya Star Wars-spelet. Och det är en Squadron. Det är tänkt dig... ja, jag vet inte hur jag ska beskriva det, men det här spelläget fanns i Battlefront 2 när du körde flyg. Och det är typ samma fast det är större, mycket större. Så det kan vara ett intressant spel. För de som gillar Star Wars så är det här jättepositivt. Jag blev sådär intresserad av det. Det var inte det jag hade hoppats på, men okej. Det kan vara bra. Så kolla in trailern, den är riktigt bra. Jag tycker det kan se bra ut. Men det är IA fortfarande, så att jag är lite skeptisk. Fortfarande. Men som sagt, det här kommer även till Steam, som jag sa innan, alla Steam-spel, eller alla IA-spel kommer till Steam. Så att du kan även köpa detta på Steam. Det var det. Så jag låter er titta vidare på trailern. A unified squadron is the key to victory. Making my attack run now. Let's make this count. Jag tycker fortfarande det ser okej ut, men det ska bli intressant att se hur spelet blir, som sagt. Jag hoppas på det bästa. Så det är coola effekter och flyga är ju riktigt coolt. X-Wing, flyga X-Wing. Tänkte det, fan nice. Men ja, så du kan förboka det nu på Steam och sånt. Men ja, det var det. Över till nästa. Ja, tyvärr så har Microsoft kastat in handduken för Mixer. Tyvärr så kommer alltså Mixer stängas ner. Och ja, den 22 juli så finns inte Mixer mer. Utan all... så skriver du Mixer.com då, så kommer du dirigeras om till Facebooks gaming istället. Det är lite tråkigt att en streamingstjänst läggs ner. Samtidigt så... eller synd, för att det betyder att YouTube och Twitch är för starka. Så att ingen konkurrent kan slå ut dem. Vilket är både bra och dåligt. Dåliga är att det blir ingen konkurrens. Det bra är att det blir en stabil streamingtjänst. Men ja. Jag har mixade meningar på Mixer. Jag har ju streamat exklusivt dit. Men går ifrån Mixer till Twitch igen. Så kommer gå över till Twitch och streama där. Vilket ni har säkert sett att jag har gjort en teststream där nu. Så Mixer är nu stängt. Eller det kommer nu stängas den 22 juli som sagt. Så att har du grejer där så börja föra över dem. Det var det. Ja, då har... CD Projekt Red släppte trailern för, eller nya trailern för Cyberpunk 2077, och den ser riktigt grym ut. Och de har även bekräftat att de kommer släppa små sådana här förhandsvisningar på spelet fram till releasen. Och releasen sker ju då november den 19. Och spelet kommer släppas på Xbox, PlayStation och PC och Stadia. Fast nog att någon spelar Stadia fortfarande, men ja. Och spelet har även blivit testat av pressen. Utvalda i pressen har fått testa spelet. Och så om du söker på YouTube och söker på Cyberpunk 2077 så lär du få fram en hel del gameplay i spelet.
i alla fall om 20 minuter. Och det tycker jag, det har jag tittat ganska mycket. Det är ganska intressant att titta på. Då får du liksom en hum om hur allting ser ut. Men spelet verkar riktigt coolt. Så det här är verkligen något spel jag är hypad för. Jag hoppas att du också är hypad för det här spelet. Så ja. Men ja. Det är ett riktigt stort spel. Och trailern är hur grym som helst. Det är badass folk. Ja, bulletproof. Ja, nej men så att det här spelet är verkligen någonting jag ser fram emot. Och jag kommer nog ägna en hel del tid på det när det kommer ut. Så ja. Men det var det. Över till nästa. And you, who are you? Det var allt vi hade för den här gången. Tack för att du tittade eller lyssnade. Så hörs vi nästa månad. Hej då!